Nej, det är en jättehärlig stämning här. Hej på er! Kolla här vilka jag sitter med. Här sitter jag med Molly och Lisa. De här två tjejerna stod i final i Idol förra året, 2014. Jag tänkte höra med dig, Molly. Om du tänker tillbaka på den här finalen, vad var det allra bästa med att vara med där? Jag tänker på själva stämningen i Globen. Mm. Mäktigt, det var eller? Så mäktigt, men ändå så mysigt. Det är en märklig kombination, jag förstår vad du menar. Lisa, hur var det för dig då? Vad var det bästa? Just när man kom in där i ett fullsatt Globen och ser alla, du ser ju inte liksom så här en specifik människa, du ser ju bara ett publikhav. Ja. Och det var så sjukt, men ja, man kommer verkligen ihåg det. Det var en sån speciell känsla.